Tjena. Härligt mustasch du har. Det är mycket gatufotografi. Ja. Så att jag var lite sugen på att porträttera dig. Så att... Vilket ruskigt väder vi har. Ja, det är farligt. Så att, kan du kolla på mig där? Skitfint. Du ska få mitt kort också. Jag brukar lägga ut bilder på Instagram. När man känner att man får till något som är riktigt bra, vet du. Ja, ja. Så att ska köra en variant till. Det känns som att jag är väldigt nära, men jag är inte så nära som det känns. Det är bara att mitt objektiv får med väldigt mycket. Där. Härligt. Tack så mycket. Ha det bra. Tjena! Ser gött ut. Skönt att skydda sig från regnet alltså. Det är så jävla ruggigt alltså. Så att jag gör mycket gatufotografi. Ja, det är det. Så att springer runt och fotar. Vad sa du? Är det med något du brukar gå det? Nej, jag brukar gå mest själv. Jag brukar ibland lägga bilder på Instagram. Så att... Så om du kollar på mig. Okej, men då får vi en halv bild på dig kanske. Så att... Jag ska ta en jävligt på den där nu. Ja, men detta blir jävligt bra. Det är det. Så om du kollar på mig då. Kolla inne där. Mm. Så, tack för det. Ha det bra. Det var några från... It's Swedish summer, really good. Oh yeah, it's oh yeah, so in amazing rain in the nice Swedish summer. Here's my card. And thank you, thank you. Thank you. Thank you. So, ruggigt väder. So, it's hard. I'm doing, you speak Swedish, English? I'm doing a lot of street photography. So, and it's always nice when it's a little bit harsh weather. So, sometimes I post my pictures on Instagram. Oh, okay. So. What are you selling here? Sausages. Sausages. Ah, nice. I'm gonna go up to the office and then I'm gonna come back and get something to eat. Yes, you can.
Oh yeah. Hopefully it doesn't rain then. We have also Instagram. If you like, you can share your picture at our Oh, absolutely. yes. But may I do a picture of you then as well? Thank you. Today. You pay them. Oh yeah. So, nice one. See you later. Take care. Raina, que me estoy mojando. Masa semuanya saja. Ini terlalu.